Ja, ah, det är bra. Fantastiskt. Ja, men det är bra, Rune. Kan du höra på slags musik nu? Ja, Banana Airlines. Banana Airlines! Ja, det är bra, Terje. Oh, 1.43 05. Ja, det är bra. Bra jobbat. Jag måste gå tre gånger. Helvete. Han kom för där, Rune. Ja, det han var rå idag. Han var rå. Oh. 1.43.05 på Terje. Og du fikk? 1.42 noe. 1.42 noe. Ja, det er bra. Bra debut.